21 och 39 eller matte 2b och matte 2b cvux 24 och 12. Eh, skriv i grundpotensform 2 upphöjt till 100 och sen vi har b där. Vi tar det hand om sen. Vi kan använda miniräknare. Ta fram miniräknare. Här är en miniräknare. Så om vi har 2 upphöjt till, där trycker vi, 100 så får ni det här svaret. Då kan man tänka, vad betyder den där E yeah. och sen plus 30, det är den som är svåraste kanske. Den här är ett sätt för miniräknare att berätta till er att jag har ett jättestort tal till dig, att du har ett jättestort tal som är 10 uppskjutit till 30, så den exponenten ersätter du bara med 10 avrundat den, den i två decimaler som de gör i er bok. Så här man 1,27 ska det vara va? 1,27 A här nu då. Och, 2 upphöjt till 100 är lika med 1,27 gånger 10 upphöjt till 30. Och det är den som jag säger till er. Den eder ersätter ni med 10 och sen positiv 30 betyder att det är positiv 30, alltså plus 30. Eh, b istället, om vi tittar på b så har vi en, en eh, delat med 2 upphöjt till 25. Så ska vi titta på det också med miniräknare. 2 upphöjt till 25. Så ser ni att vi får istället en negativ exponent. Och Det är 3 då. 3,0. Eller 98 om ni vill använda 2,98. 2,98 är det därför att det är två decimaler vi har börjat med. Så 2,98 gånger 10 upphöjt till negativ 8. Det betyder att det är ett en en litet tal som vi har därför att vi har dividerat med ett stort tal. Ett dividerat med ett stort tal, det blir jättelitet tal. Eller om vi har negativt det är samma sak att, att skriva så här två upphöjt till negativt 25 som vi hade förut. Då blir det jättelitet tal också, så negativa, ta, negativa exponent gör att det blir ett litet tal. Så 2,98 gånger 10 upphöjt till negativ 8. 2,98 Multiplicera med 10 upphöjt till negativ 8. Litet tal är det.